Greg Scott, och så ska Fajsa börja hämta till klubban, och så är det Sweat som är mål! Min Sweat titterar igen! Det är bra besvettade mål! Han gör poäng för fjärde matchen i rad, 1-0 Brynäs! Starka gänget, ingen är Bill Sweat. Kommer med bra fart, och vilket mål han gör! Vilket mål han gör, Bill Sweat, när han ger Brynäs ledningen med 1-0 efter 2:50. Han bara trampar förbi för efterförsvararna och trycker upp pucken.